Filminspelning, Lindgren-mannen, så du förstår. Eh, nu om vi går in på Wikitri så kör jag då liksom illegalt på en gummas konto här. Eh, där har vi Contribution. Så här är saker som jag varit inne och ändrat. Då. Så en wiki funkar så att du har jättebra versionshantering på varje objekt. Du kan rulla tillbaka och så vidare. De kör en jättegammal wiki från 2011. Om man tänkt med uppgraderat, vilket är lite synd. Men det behöver inte gå in på nu. Men, men en wiki betyder liksom att vem som helst kan gå in och skriva i princip. Sen har de lagt på så att man kan eh, eh, begränsa. Och jag tror inte vem som helst kan redigera vad som helst. Det måste vara en viss ålder på saker och ting. Och tittar vi på Greta Gumman här. Då finns det då att jag tror jag att... Äger det här... Nej det gör jag inte, för det var jag... Nu är det ingen profilmanager här. Så det är ingen som sköter den Utan då är det bara att gå in och editera. Sen kan det vara att det står någon där. Eh, och så vidare och så vidare. Va? Så då, vad det som händer är att det man gör, vilket är lite jobbigt, då, att man skriver in några strukturerade fält. Och sen tycker jag ju liksom att de gjorde fel att de har fritext här. Då. Men här har man då en syntax. Som eh, jag kanske har varit med lite och pushat för vad som ska vara. Och då kan jag säga att Greta Maria hon heter blomster-18. Går vi ner och kollar på andra människor här nere. Som är jag jätteduktig så har jag gjort det för personer också. Men det var inte så mycket jag hade gjort på dem. Här har vi. Om hushållet. Här brukar jag då lägga till. Och här har vi att hon var tjänarinna var din morsa. Då. Och då heter ju hon Bromstrator så då gjorde jag så att jag satte så att det blir klickbar länk. Är jag på henne och som heter Bromstrator så blir det fetstil. Så vi går ner till tjänarinna. Där. Så är det från folkräkningen då blir hon i fetstil om jag är på den. Skulle jag vara på en annan ställe där den här texten fanns så blir den klickbar då. Eh. Jag kan visa det senare. Det, det här är en källa då. Och den källan har jag då kopierat och så sitter man och redigerar den på något jävla is och, Eller som ska funka. Och det kommer ifrån det här. Det är alltså gratis från SVAR. Eh, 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 hur det hela ser ut och sitter ihop då. Och där står ju hon med. Och då kan man ju söka. Nu är hon för ung tror jag för att det ska vara intressant. Eh, Greta-Maria. Och då kan man då se att det var bara en träff på henne. Men tar vi på farsans farsa. Eh, och vi, vi pratade på telefon för två sekunder sedan och då var det frågan om, om Hilma Kristina när hon dök upp. Då. Och jag säger då att Hilma Kristina, hon dök upp här. Så föds massa ungar. Så vad jag gjorde var att jag la in de ungarna tror jag när de föddes och sen så la jag in tjej, källor. Och ibland var jag så duktig. 1930 var jag så duktig så då tog jag det som fanns i svar, konsensus, svar 1930. Och så la jag in det. Jag körde visst engelska här, jag vet inte varför. Eh, och då kan man se då att Det står att hon är född i skog. Och sen har du Education 3. Jag gissar att det här är tre år. Så då, som du sa då att din morsa hade fem år. Låter ju väldigt, väldigt mycket. Och sen kan man då gå ner och titta och här har jag gjort samma sak så att när vi är på hennes profil då blir det en, klick, då blir det en fet stil och de andra blir då klickta. Så går vi till Berta. Så, så ser hon ut så här och där har jag bara tagit det här med 1930 års. Och då så får vi se posten här. Men posten kan jag även hitta om jag har tur och gjort rätt här. Så då kan vi se att Berta finns där och att hon är ogift. Hon, det är väl dotterbarn. Och sen så kan man vara äldsta dotter också, verkar de tycka var kul att, att, att säga. Eh, Bernard här till exempel. Han eh, är väl där då. Och då är han utanför äktenskap. Ja, det här är, han är utanför äktenskapet. Det tycker de är kul. då. Och sen har vi verkstadsarbetare. Vad som går att göra då då det är att då har vi de här som är gratis på Riksarkivet. Och det är 1880, 1890, 1910. Och det är olika bra de här. Va? Så nu är vi inne i det som heter 1930. Men tar vi den här gubben här. Då. Han heter väl så och så heter han väl Bromster. Och sen är han då född 1909. Tar jag den och så går jag till den här köpeappen som jag har den här månaden. Så har de, dels har de det som är där. Och det, det, då har någon jävel i Indien eller något suttit och läst kyrkböcker och transkriberat dem. då. Så här kan jag då hoppa till den här kyrkboken här. Eh, och då är det nyskannade kyrkböcker som de har gjort. Eh, och så har skitsamma förresten. Eh, och här har vi nog Erik Bernard och då är han överstruken. Och då betyder troligen att han har flyttat ut. Han föddes i Uppsala och så går man då längst bort till höger. Och här är det någonting då att han har väl gått och gift sig tror jag. Äk det här har jag inte skrivit upp i det där trädet. Äktenskapsbetyg. Jag tror att man tvunget ta ut ett, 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 gå till prästen och få något sånt där va. Den 22 mars 1960, för äktenskap med hemmans dotter Och de har väl lyfts upp sig lite. Margit Viktor Johansson från Örskog. Untra, Örskog, blabla, församlings. Och sen så här borta på, på flyen. Så står det då, det här är nog värnpliktsnummer som jag aldrig orkar förstå. Och sen tror jag att du flyttade till sida 1393. 1936. Och 1393. Är där va? 13. Så då kan jag bara flytta två... Var är det 93 nu då? Det här har jag inte heller skrivit in. Så här kan de finnas då. Och då funkar ju de här böckerna troligen så att de är per... Det brukar stå här vilken by det är. Svanby och det är väl, eller vad fan det heter. Ja, och det är väl nära Arvidsbo tror jag. Och så går man ju ner här och kollar. Han var född 1909 och då har vi då ute i högerkolumnen. Här har vi eh, var han är. Men de här böckerna finns ju också. Nej, nu gjorde jag ju säkert fel. De verkar inte finnas här. Eh, så det finns viss logik, men sen kan det vara ett, ett kaoshelvete då på på och titta. Och gå och titta på det här med bo och hur hon Hilma kom till det hela. Och hon flyttade runt dem med sina två oäktingar. Va? Här skrev jag på engelska. för Varför vet man inte som sagt. Hon har arbetat farsa och någon mor där från Lingbo. Och sen så Kastebo. Och då är det så här att jag har då skrivit att den har flyttat från sidan 241 till 661. Och det går vi in och tittar här då så tror jag att det är det här som är eh, källan på det. Och då har jag gjort så att AID är det som är den här betalprogramvaran. Sen har jag försökt lägga på nu så att det går till den här gratisprogramvaran och sen har jag då någon jävla provin som det inte funkar hos mig. Så jag måste ta upp det i ett icognito-fönster och då måste jag logga på. Och det är det du måste göra. skaffa Eh, konto för att logga på om det är för ungt. Och här har vi då Hilma Kristina Hedlund och hennes oäktingar. Och det är Hildur och Erik Bernhard och han är väl den som var äldst tror jag för eh, Ja just det, 1909-13. Och då kan man... HL betyder här att han, man är född i den boken man är. Och han är född i Uppsala. Jag tror jag hittade hans... Eh, det finns en församling i, i Helga någonting. Som jag hittar honom i. Eh, och sen har vi då konstiga grejer här. Det är väl att han flyttar in. Så han måste ha kommit efter de andra. Kan det stämma? Det här verkar ju väldigt udda. Hon får först honom. Och vi, nu är vi alltså i en bok som är från 1911 till 1919. Eh, och då är inte han många år och då har det här hans inflyttningsdatum. Antingen gäller det för allihopa här, men det tror jag inte. Men här kom han då... 19... Eller så har de bara skrivit det här för att han är född i en annan församling. Det är udda att inte hon har det här. Då. Här kan man då se B och V och det är hur, om de kan läsa eller inte. Eh, kristendomskunskap och om de fattar det de har läst. Och sen så har du oftast ute till höger. Då att de flyttar vidare och det här betyder att de flyttar ifrån den här sidan och det är det jag skriver här på ett kryptiskt sätt. Trodde jag. Nej det var här uppe jag skrev det va. Att de flyttar ifrån 661 till 665. Och nu är jag då på 1241 här. Och då flyttar de till 661. 1241 är alltså det som står i själva fysiska boken där. Så det är någonting att hålla i handen. Det här som står innan det är bara vilken ordning man har fotograferat sidorna. Och de här 1241, de hänger ju med då. Det som är lite kul som jag går igång på, med, jag gissar att inte du går igång på, är ju att 10 var ju så jävligt mycket ungar. Gävle kanske inte var så mycket och Gävle var en ganska konstig stad med mycket sjöfart och sånt tror jag. Men, men det, det var ju inte liksom... Eh, det var ju, folk bodde ju på landet. Va? Och det tycker jag är lite coolt att se och lära och fundera över. Eh, varför vet jag inte. Men, men här kan man då se då att vi är i det som heter A2. Alltså det, det släktforskarna gjorde förut det var att mormonerna, nu ljuger jag lite om men mormonerna var ute och härjade. Och sen så gjorde man någonting som heter jed. Det kommer jag inte ens att ihåg vad det heter. Men de gjorde, fotograferade sina böcker och så vidare och hade en unik ID. Och alla trodde att det skulle vara för evigt. Och sen har det försvunnit. Så man kan inte hitta tillbaka. Så det både kidigital och de andra har gjort, det är att de har en väldigt bra standard. Så på Arkiv. för alla vi som fattar så förstår vi vad det är. Församlingsböcker, det är en viss typ av böcker. Och sen har de även då gett dem att de heter alla två. Och sen är det bok nummer 4C som gäller för det här året. Så det här är, det är bra. Så man vet då att nästa bok är 4D. Och det är ju då oftast för samma årsperiod. Men prästen måste ha fler böcker. En teori det kanske var fler präster, vad vet jag. Så att man hade varsin bok. För det coola är ju liksom att allt det här skrevs ner för hand, det gick inte att sudda, skulle väl inte suddas heller. Så det, det vi hittar här nu då det är ju att hon flyttar som piga. Och då flyttar hon ut till bok 661. Och då är det alltså till sida 661 och då rider den här boken, för den här boken slutar med 901. Och det är här det börjar bli så att man blir helt kräpp i huvudet. Till 661 och då säger jag att jag ligger i den. Och här har jag då tagit det som står här. Men så har jag också varit duktig och lagt på den här gratisvarianten. Så då ska de flytta till den här sidan. Här. Och då kan vi se att hon har även då Nej, äh, nu ljuger jag va. Och det blir rätt snabbt geggigt alltså. Nu är jag och cyklar tror jag. Blind. Det är mycket liten och skit och att man, det är de är ganska snabba på att skriva i böckerna. Va? Erik Bernader, är väl din och där har vi Hilma ja. Och hon är då F, tolkar det här, men det vet jag inte vad det är. Så står det piga. Eh, och då så kommer hon till det här stället. Och då, då jobbar hon väl som piga, så man, det var väl lite större gård gissar jag. Eh, och vi är då i Svanby, så nu är vi i samma trakt där Arvidsbo finns. Om jag fattar det här rätt. Eh, och då betyder det att man är där och då jobbar hon väl där och sen så lyckas hon då. Sen hade de förr i tiden, hade de då att man på vissa dagar fick man bara byta jobb. Och by Försvann man innan den dagen, det var på hösten och våren om jag kommer ihåg rätt. Eh, och det hette något sånt, Mickelsmäss eller vad det var. Och då kunde länsman komma och liksom, eh, hämta hemmen, för man var liksom livegen. Och det finns en jättebra video av på SVT, som heter Den vita piskan, som handlar om... Nu var inte ni statare, utan ni var väl lite utomjordsägare, då var man väl lite finare i kanten, tror jag. Det låter som att det var jord som ingen ville ha, som man började bruka. Men det är min tolkning. Och var man statare, då fick man ju alltså betalt i rovor och sånt. Och grejen var att var man statare, så skulle man då alltså börja jobba. Så skulle man ha med sig en kärring, för hon skulle upp och mjölka. Och jag tror att de berättade, det var ju liksom, ingen fattar ju vilka arbetstider det var. Utan, alltså vi som lever nu. utan Det kunde ju vara då att man en månad, en dag i månaden så slapp man gå upp och mjölka. Det var liksom ledigheten. Och då slapp man gå upp fem. Om kärringarna födde barn dagen innan, så visst fan var de upp och mjölka, Det var liksom ingen snäng. Och då finns det en jättebra video på SVT som heter Den vita piskan med Sträng. För Sträng slogs ju för de här arbetarna, att de skulle få sina rättigheter. Och Sånt där tycker jag också är väldigt viktigt att dokumentera, så nästa generation förstår hur eländigt vi har haft det. För det gör man ju inte längre känner jag. Men här kan vi titta på henne. Så här så sitter hon och är i skog. Hon har flyttat in från 1241 1913. Hon kan in hon är på B-nivå, om jag fattar det här rätt, på att läsa och fatta. Och sen flyttar hon till 665, 1915. Och då har vi tur så är det här, då flyttar hon så alltså fem sidor. Och då är vi på 1915. Och då kanske vi har kommit hem till herr Bromster Nej. Jo, här har vi en Anders Bromster Och då är vi på pappan. Och han är då också... Eller det är hans kanske som är det, utjordsägare. Född 40. HL, alltså att han är född i Tierp. är kärring dog 19, 02. Han var inte särskilt duktig på att förstå kristendom. Och han, här borta, brukar dö. dö. Och när man dör så kommer det också med i, det kan vi ju göra förresten, så här är 25.5.15. 50, 50, och då betyder det att han går och dör 15. Nu är jag på, på eh, din mammas mamma. Och då går vi över till din pappa. Och så går vi över till hans pappa. Och han ska då dö 1915. Och det stämmer va. Och då kan vi gå ner här. Om jag har lagt in här. Avlider. Och här har jag visst lagt in det då. Han dör i Astva, det var ju rätt spännande. 14, 15, 13 som är källorna. Då. Och då kan vi se att det är en källa i... Det här är en skiva som jag inte har längre som heter Döboksskivan. Så där kan man gå in och slå på folk och få... då får man upp den här informationen. och då får att han... När han dog så bodde han i Arvidsbo och det stämmer ju med den här sidan innan. Året han dog, han var kyrkbokförd i Tierp. Han var född i Tierp. Änkling och det var det vi såg i den där kolumnen 62 1907. Så då dog hans gumma. Och sen så har de någon krypterad grej här som jag tror jag aldrig har förstått. Så då vet vi det. F står för dödboken. Och då har vi, tar vi dödboken här. Så tar vi upp en betarappen Och då har vi nyckeln in i dödboken där. Så då kommer vi till dödboken och han dog då 25 maj. Så här är han. Anders Blomster ägare i Arvidsbo. Född 4061. Här är väl om han är gift eller inte. Och då var han gift. Det jag tänkte säga, som vi pratade på telefon nyss, det var att eh, din, hans son här, han gick aldrig och gifte sig. Det tog fyra ungar innan han fattade att han skulle gifta sig. Och han dör i kräfta. Så ast, eller så tittar jag på fel rad. Jag på fel rad. Han dör i astma. Och, och det här är också en grej som jag tycker är lite kul. Jag har försökt få Mischa att prata om det här men det har inte gått så bra. tycker jag Så jag har köpt böcker om det. För Det, på, det var ju prästen som gjorde dödsorsak. Eh, och de kunde kanske 15 olika döds Eh, sätt att dö. Så det är lite coolt. Då. Att, eh, vad det fanns. Där finns det då nu ett projekt som heter Swedpop, Som Jag har försökt vara på att de ska bli mer strukturerade, och så vidare va? men eh, jag vet inte vad som hände Där tror jag att de har nu gjort documentation, data description Där har de i alla fall gjort cause of death. Och där kanske de kanske har gjort rätt här då. Men här har de skrivit då vilka dödsorsaker det fanns. Och så har de verkar kategorisera det. Det de gör fel tycker jag, det är att de gör det här. Jättebra att det är P96 död efter, men de skulle ha gjort det som en kunskapsgraf. Så man säger att det här är en sjukdom som troligen är liknande den eller har de här äh, grejerna då. Här verkar de ha något kodningsschema. Och det, det är väl där jag kan tycka att man borde kunna gå längre. Men här, det roliga här, det här tror inte jag är någon superstandard, om, men sånt här går ju jag igång på. dem. Eh, här har de kanske hittat på sin egen och då blir det inte lika spännande. va. Men då har de tuberkulosis efter andra organ. Det jag håller på och tittat på då det är ju yrke, så hur ska man koda yrken? Och då gjorde jag så att jag tog, gick jävligt fort, jag tror jag gjorde på någon timme eller två. Och jag skulle vilja se att man, precis som när jag jobbar med pengar, så skulle jag ju vilja se att man beskriver... När man ska skicka pengar från bank A till bank B, då beskriver man att man har en valuta och säger att det är svenska kronor. Och då ska den andra förstå att det är svenska kronor. Det man gör när man håller på med humanism och eh, yrken, det är att man sitter på sin egen standard var och en. Det är liksom helt idiotiskt. Va? Men det är den mogenhetsnivån de är när det gäller data. Så de är ju liksom galna. Så det, då finns det något som heter Hisko-koder som de här använder. Och det är fantastiskt, för då kan du översätta till olika språk och jämföra med olika länder och så vidare, och göra forskning. Och då finns det två som har varit duktiga på det. Dels det här på projektet det är ett 30 miljoners projekt som man kör. Och så finns det en gubbe som heter Mats Hayen som verkar jävligt trevlig. Jag pratade med honom någon gång och han gjorde, för länge, länge sedan, gjorde han moderna konkurser. Där han klassificerade och la in vilka yrkesgrupper man var på. Och kan man då ha yrkesgrupper strukturerat så kan man ju knyta fler saker till den. Och det är därför man inte vill bara ha en rad, utan man vill ha liksom att det här är ett yrke som du måste ha läst till, eller det är yrke bla bla bla. Så då kan man ju börja följa, till exempel kvinnor som jag har misstag lärt mig lite mer om, då så är det att man kan se att en kvinna... Kvinnorna fick till exempel... När de var ute på fält och jobba så var de tunga att ha kjol. Och det funkar ju inte så bra när man ska hålla på och plocka grödor och så vidare. Va? Så det var de skolor, men de, var, de fick ändå vara där. Och då var det så att det var eh, så här, jordbruksskolor var det mycket kvinnor som kom in i. Och lärde sig. Liksom läkare fick man ju inte bli. Det var ju först kanske, nu ljuger jag väl, men 1850 eller något sånt där så bara, släpptes de in i den biten. Va? Gubbarna ville ju inte ha dem där. Och det finns lite bra stories om det. Så man kunde alltså borde kunna koppla till yrken på ett snyggare sätt. Så vad jag gjorde det är att jag... I Wikivärlden har vi allting väldigt strukturerat. Så här kan vi till exempel se vilka egenskaper har jag på alla personer som finns i Uppsala universitets eh, databas. Och då kan, håller vi reda på vad, vad pers, yrke, och vilka yrken det här är tror jag. Och sen har vi så här mycket jävla egenskaper att vi kopplar till olika böcker och Eh, om vad yrket heter när man var fem, feminin kvinna. Va? Och då gör vi det på 200-300 språk. Sen har jag gått ner och körde jag webscraping på hela den här sajten. Och då körde jag igenom vilka vanliga yrken hade Alvin. då. Sen körde jag väl det på engelska, varför vet jag inte. Och, det, och, det, och, det, och där ser man ju då hur, hur galet all vår dokumentation är, att den hängs upp på de som är fina i kanten. Då. Så de det vanliga styrket i den databasen verkar vara professor och sen är det läkare. Och sen så är det väl kirurg. Då och så kan man ju fråga sig, är inte det här lite samma sak? Och där vill man ju då kanske ha den här kopplingen i databasen. Och så kan vi se här. Så det är den databasen. Och då har jag kopplat ihop dem med en egenskap som heter P8899. Nej, det här är en annan. Det är Kungliga biblioteket, 3000 pers och så har jag gått ut och skannat alla dem och så hittade jag att det, där är, tyckte man det var kul att ha författare. Då. Och det kanske Kungliga biblioteket ska hålla på med. Och sen så har jag gått och kollat på lite andra databaser. Och även det som heter JSON, det är hur utbyter jag information mellan två olika. Och här har de ju geggat då och skrivit författare. Och det, hellre skulle man vilja se en kod där. Va? Och de har väl någon kod här men det tror jag är på för hög nivå. Och sen så har du Levande musikar tror jag har gjort. Sen gör vi Riksarkivet. De har gjort ganska bra, att de har unika nummer för yrkena. Men de har inte kopplat det till hiskokoder. Så att Om någon säger att jag har en, eh, en... Nu är det mest bara fina yrken, adel och skit. Eh, i de här, eh, men, men man kan inte. det krävs lite handpåläggning att förstå att har ni dokumenterat någon med det yrket? För man måste veta vad det yrket heter, eller vilket nummer den har. Då. Och här gjorde jag då en jämförelse mellan ett kvinnolexikon som heter SKBL och SPL. Och då kan man ju se då att SPL som är Riksarkivets, där det är det 70 som är unika. Gemensamt har de 7% och sen är det 14 som är bara ena. Och det är också det här att de är helt värdelösa på att prata med varandra. Kvinnolexikonet är duktiga på Jason, vilket är kul. Eh, och de har ju då gjort lite mer spännande här. Att man har sagt att man har ett yrke, man har en beskrivning och... <laughs> det här vet man inte varför de har gjort, för det är väl någon slask i databasen bara. Att det är samma. Men de har inte sagt att det här är ett nummer. Så att lantbrukare och lantbrukare är det samma sak som en... Ja, och så vidare va. Det de har gjort är att de gjorde helt rätt att säga att man har yrket från 45 till 54, vilket är spännande. Sen gjorde de fel att de sa att det platsen heter för en och med en koordinat. Och där skulle jag hellre vilja se att man har samma som. Nu var det tekniskt här, skitsamma. Eh, och så fortsätter man ner och så vidare. Va? Eh, nu vet jag inte varför jag kom in på det, här, men det var döds och saker och sånt. Då. Så det, det, det vi ser här, astma, och då kan man ju fråga sig vad står astma för? Och så var det väl prästen som var på det hela. Så gubben går och dör 1915 och ska vi nu vara lite schyssta här nu då så att vi säger att han går och dör där. Då dör han i F6. Och då så kan vi gå och titta på svar. Trodde jag. Svartegren, krogen vi jobbar på. Där. Där, svar. Och då vet vi att han går och dör i... Nu är vi i delar där. så då går han och dör i Tierp. Och det är ett kyrkoarkiv trodde jag. Där. Och sen så går han och dör där. Och då kommer vi till det här. Och då... Så... Är det alltså samma bokstäver? Här. F6 ska vi hitta då. Och då betyder det att A-boken är husförhör, alltså när prästen gick runt. Sen finns det också något som heter församlings... ja, någonting annat. Församlingsböcker, det tror jag är de som är senare. För här går jag alltså från 10 till redan på 1700-talet. Och sen så finns det där, att man har fötts. Och så hade vi det här, Flyttlängder, tror jag, är B men jag kommer inte ihåg säkert. Och sen när man gifte sig, det tror jag inte jag har nämnt för dig, så finns det en bok. Och sen har du en bok som heter Dödboken då. Och då var det väl... Bort där. där. och då är det alltså en, en bok som heter... Här, F6. Och då är det så snyggt gjort då att man har... Där har vi F-boken och sen har vi F-6 där. Och då är den skannad. Ja, jag gör sådär och så får jag tror jag, kopiera upp den i... Jag tar den här Här har vi Berta Karlsson förresten, var hon och sen så har vi här har vi F6 och då ska vi då hoppa bort till rätt sida. Och då är det den sidnumret är 91 och då borde det vara samma sida här. Så... puff. Och det är boken. Och då är vi på en person här och det ska det vara då att ja, det är Arvid Bromster, va. Anders Bromster, ja, som går i dörr. Vad jag gör då, då tar jag den urlen där. Och sen hade vi ju redan den där beskrivningen, den finns här nere och då kan man klicka där och få den. Men urlen är ju till den här programvaran. Så går vi in då på Anders Bromster och så ska vi titta på F6. Då går jag och redigerar den. Och det är hans dö, dö grej, va. Och då kanske man kan hitta den som sista aktivitet i hans liv. Det vore väl rätt smart. Och då så står det här. avlidna. Och här har vi då en källa F6. Och då så står det AID och det är för den här betalprogramvaran. Men då lägger jag till här så jag skriver svar kolon. Och så lägger man på en sån hake för att få urlen. Och sen så skriver jag då bild. Och sen så var bilden är det här numret. Så det är till den unika bilden och sen det andra gägget som kommer efteråt. Det där, det är bara att man zoomar in rätt på bilden. Nu har det visat sig att det klarar de inte av att hålla konsistent över tid för att de uppgraderar sin programvara och bla bla bla. Nu säger jag att jag klickar i här, Save Change och så tar jag Save. Och då ska det här uppdateras och så går vi ner och tittar på F6 där. Och så finns det svarbild. Så då kan, det här måste du köpa och det där är gratis. Då. Och då när man tar och öppnar i eget fönster. Så är vi då på hans dödsgrej. Då kan vi ju även hitta att vi är på alla fyra och då kanske det är... Ja nu verkar det här bara vara betalvarianten här då. Men då kan man ju på samma sätt gå in och leta i alla fyra B och så hitta länken va. Och uppdatera. Men det är, det är en ny värld. Och här kan vi väl se då att... Det här var ju dåligt skannat tyckte jag. Här har vi Anders Blomster jag. Här går gubben och dör och då hade han Eh, din mammas pappas syster, tror jag det här är. Och in till gården flyttar hushållsarbetare, och anstår. står. Mm. Hushåll... Ja, jag kan inte läsa gammal stil. Med sina två oäktingar. Och här finns då Arvid Broms. Johan Arvid, men det är väl inte... 85. Och sen så står det ut... Och när man kommer, min tro är att de är över det här jobbar ihop. Och sen här är nästa, det här är nästa gård. Eh, och då var det ju så att prästen kunde ju inte ta bort och så vidare. Och så han, han gjorde väl en känsla han, han... gjorde väl en så ny sån här bok var 50 år eller någonting. Eh, så tog han med lite känsla och försökte lämna plats så att jag gick och skriva till folk. I värsta fall blir det väldigt geggigt då. Här har vi en till utjordsägare. Så man gjorde väl säkert också så att man, prästen gick i en viss ordning till gårdarna. Och utjordsägarna kom kanske för sig. Så de var väl inte lika fina kan man tänka. Det var ju mycket hierarkier på den tiden. Och så vidare. Så här vet inte jag när, när Anders Blomster flyttar hem. Om det är nu var Anders som hette Arvid. Det, det, det vi kan se här är att gubben går och dör. Anders är ju far pappan ja. Pappas pappa. Och var gift med Greta Stina Klinga. Och här har jag inte gjort någonting nu på slutet då. Han var fader till Johan Arvid. Och Johan Arvid är väl den som då pullar lite på Hilma. Och så blir det två oäktingar kommer med. Och sen går de och håller på här. Och sen går de och gifter sig efter femte ungen. Och det som man ser är väl att... Går vi och tittar i nian här. Här har vi gjort till den här gratisvarianten. Eh, så kan vi då se att... det ska vi se om vi kan se. Här har vi blomster och då kan man se att det finns en etta i den kolumnen. Och det betyder att man var ogift. Så han, och bara för att han är ogift så måste han då intyga. Tror jag. Men nu ska vi se här. Var, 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 här. Ja, här slapp han det faktiskt. Men på de andra så står det då. Här står det att kvinnan var ogift. Och så står det att deras husförhörsbok är sidan 1002. Ogift, oh, OG. Ja, men oftast brukar det stå att, att gubben måste betyga att, att, att det var hans son. Eh, och här är väl prästen som döpte dem 31 augusti. Då. Ja men här står det. Och det är bara för att de inte var gifta. Faderskapet muntligt erkänt inför pastor den bla bla. bla. Så hade, gjorde du en, en unge och var gift så behövde du den här. Och det kom han på då efter fem ungar att det kanske var lika bra att gifta sig. Så. Jag avslutar denna monolog.